Vad är moralitet? Vad är moral? Moral är det som är logiskt. Moral är inte vad. Det är hur och varför. Förståelse. Moral eller godhet är det som ökar förståelse. Och omoral eller ondska är det som förlänger eller ökar okunskap, så att säga. Så moralitet är sanningsfokus och öppenhet, mottaglighet och så vidare. Närvaro och det som ökar förståelse. Äkthet, att vara ärlig, att försöka vara sig själv, att försöka förstå sig själv och så vidare. Allt sådant är ett särdrag av moral. Även dygder som mod, för det kräver mod att våga vara sig själv, att våga uttrycka sig ärligt och så vidare. Moralitet är allt som är till fördel, som leder till sanning, förståelse, förbättring. Så moralitet är inte fokus på vad som ska göras, så att säga, beteendekoder och så vidare. Det är något som vi kan kalla för moralism. Och moralism är inte moral, det är snarare något som förlänger okunskap. Moralism är plikt utan förståelse, manipulering, krav och så vidare. Börheters tyranni. Att man borde göra det och det och det och så vidare utan någon förståelse, utan någon förklaring, utan någon logik bakom det, så att säga. Och alla sådana former av önskningsfokus utan mottaglighet eller försök att förstå leder till, är så att säga ett hinder, leder till förlust i längden förr eller senare. Och det är en av orsaken till våra, så att säga, problem i samhället. Så moralism är nästan en form av omoral. Det är ett önskningsfokus eller automatisk rutinmässiga beteendekoder och så vidare som leder till hämmande och kastrerande av den mänskliga naturen. Hämmande av det som är sant, det som är äkta, det som är naturligt och så vidare. Den högsta moralen är att begripa att godhet och ondska inte existerar på riktigt. Då allting bara kan existera genom dess kontrast. I par är moral att uppskatta allting objektivt. Människor är av naturen partiska. Så riktig moral är att överkomma sin partiskhet. Inte nödvändigtvis att ändra särskilt mycket på sitt beteende, men att ändra mer sin attityd mot sin egen beteende, sin egen önskning och så vidare. Så att man inte tar sig själv på lika stort allvar. Att inte vara lika allvarlig i sin position som tidigare. Eftersom människor är partiska kan de bara uppfylla vissa aspekter av verkligheten, av mänsklighetens funktioner och så vidare. Men detta är inget problem så länge folk fortfarande är öppna och accepterande av andra människors beteende. Så att de kan behandla varandra på ett förnuftigt sätt. Att vara partisk, att äta av kunskapen om gott och ont, alltså inbildningen om gott och ont, är att bli ett hinder. Att utsätta sig själv och andra för förlust. Och det är därför som kunskap om gott och ont, det vill säga inbildning om gott och ont, är så att säga den första synden i skapelseberättelsen och så vidare. Och det här är även anledningen till varför i antik filosofi och så vidare kvinnor inte ansågs vara lika moraliska som män, eftersom kvinnor inte ansågs vara lika logiska som män. Vilket ofta stämmer, så att säga. Och idag låter det säkert konstigt om folk säger att kvinnor är omoraliska. Men det är för att moraliskhet har alltid stått för det logiska, så att säga. Förnuft och resonemang och så vidare. Och fokus på sanning, fakta och så vidare. Så den dygdiga människan belönas för sin attityd mot naturen. Medan den dåliga människan finner den fientlig. Så synd är ett hinder till att gå emot verkligheten. Att sträva i en omöjlig riktning.
Och det är förstås att finna naturen fientlig. Vi behöver så att säga flyta med naturen för att kunna åstadkomma någonting, för att kunna nå ett fördelaktigt tillstånd. Då är det nödvändigt att liksom utnyttja naturens lagar, att följa med dem, flöda med dem så att säga. Och inte sätta oss emot dem, inte försöka arbeta mot det som är naturligt och verkligt och på så sätt bli ett hinder för oss själva och andra som bara ökar lidande och okunskap. Så moral är så att säga fokus på sanningsfokus, och omoral är att strunta i att försöka finna sanning, att försöka vara öppen för att förstå. Sanning och falskhet är förstås också en form av dualitet, motsatser så att säga. Där sanning är så att säga godhet och falskhet är ondska. Det kanske låter som fortfarande är en bedömning av godhet och ondska, att säga sanning är bättre än falskhet och så vidare. Men det är det som är grejen, att förstå att både sanning och falskhet behövs. Att det inte går att liksom ta bort det ena eller det andra. Det går inte att ta bort falskhet helt och hållet. Utan vi måste utnyttja falskhet som ett slags motstånd som kan användas som en svarv som liksom slipar sanningen, som är som en kniv då, som behöver slipas för att hela tiden bli skarp, annars blir den oanvändbar. Vi kan inte använda oss av sanning som är slö, som inte riktigt träffar målet, som inte är exakt så att säga. Och idag finns bara alldeles för slö sanning. Det finns ingen riktig utvärdering eller mått, parametrar som verkligen kan avgöra med exakthet och så vidare. Och det är något som jag försöker ändra på med min tidlösa utbildning.